Då så. Ja men då så. Ja men då så. Och applåderna ja, men då dör så. Ut. Då börjar Jesper Spexet med Manhattan-projektet. Vad gäller atomforskning. Att jag är elitens elit är väl ingen fråga. Men var du verkligen tvungen att låta Little Boy vara med? Passa dig, fat man! Lugna er! Här, ta varsin magnet. Så kanske ni repellerar varandra tillräckligt länge för att jag ska kunna förklara varför vi är här. Men doktor Oppenheimer, varför är vi här? Lugn, min unge Feynman, lugn. Sätt er ner så ska jag förklara. Vicepresident Harry S. Truman har bett mig tillsätta denna grupp för att lösa det han kallar Manhattan-projektet. Vad är Manhattan-projektet? Ja, det är inte så viktigt. Truman har koll. Nu ska vi bara göra det vi gör bäst. Forska! Åh, forskning! Kunskapens moder. Framstegens fader. Just så. Ni har alla fått ta del av det kompendium jag har skickat ut till er som förklarar Werner Heisenbergs lyckade försök att klyva en atom. Werner Heisenberg, vem är det? Heisenberg, han är en osannolik klåpare. Helt opålitlig. Vill man träffa honom vet man aldrig när han kommer dit. Och har man bestämt tid kan man ge sig fanken på att han inte är där man vill. Han har försökt, ja, han har försökt tillämpa. Ja, det har han verkligen. Usch, fy för honom. Han har försökt tillämpa sina experiment. Han har försökt att tillämpa sina experiment ända sen han fick Nobelpriset. Men som tur är har han inte lyckats än. Nu är det bara vår tur att kunna lösa det som Werner Heisenberg, hans experiment, det ska vi återskapa. Och sen ska vi föra forskningen vidare därifrån. Vidare vart? Ja, vidare. Det spelar väl inte så stor roll egentligen. Det är ju inte målet som är det viktiga, det är ju vägen dit, inte sant? Men Oppenheimer, så kommer det inte bli fasansfullt dyrt att göra det här. Jag menar, var ska vi få pengar ifrån? Pengar, min kära Feynman. Det är någonting man har, det trodde jag att du visste. Och dessutom, ekonomin kommer inte bli några problem. Vi får ju anslag ifrån vicepresident Truman. Truman? Men är inte hans huvudansvar inom militären? Jo, men vad spelar det för roll när han slänger pengar på oss? Vi kan få tillgång till vad vi än vill med en vicepresident som finansiär. Väl talat, Oppenheimer! Kunde inte sagt det bättre själv. Helt sant faktiskt! Wow! Oh, Jesus! Ni ska nog få varsitt kontor.
Telegram! Här var det telegram från när och fjärran. Viktigt telegram till Oppenheimer och telegram till... Jag fattar ingenting av. Oh, så spännande. Får jag se? Ja, det är massa bilder ändå. Oh, en rebus. Wow! Jag som älskar alla sorters koder och skiffer. Men vad är det du säger, koder och skiffer? Det där är strängeligt förbjudet. Det här meddelandet kan innehålla statshemligheter. Nej, men det är säkert ingen fara. Se så. Nu ska vi se vad som står här. En bild på salt minus S. Allt. En här minus H. Ja, alltså R. Fronten på en båt plus ett B och ett rätt. Allt är förberett. Alltså, du är ju grym på det här. Jag har jättemånga telegram här som jag hade fattat. Så skulle du kunna hjälpa mig med dem? Ja, självklart. Okej. Poppa kocke totte tot. Error lolle vover orarora tot. Dodde annonaror inongog tot inongog. Paketet är levererat, de anar ingenting. Wow. Wow. Okej. Men okej. Jag till. Men det här då, det här. Nej, det stod så. Ja. Har du mer? Ja, ett sista här. I ett som är av atsyt. Vi måste vara tysta. Sa du tyska? Tyska. Okej, så allt är förberett. Paketet är levererat. De anar ingenting. Vi måste vara tyska. Vad betyder det? Tyskarna är här! Vi måste berätta det för någon genast. Ja, eller tyska, tysta. Så det skulle kunna handla om en helt vanlig överraskningsfest också. Wow, det är sant, det är sant. Ja, vi håller detta hemligt tills vidare. Ja, det är så segt att få sin överraskningsfest spoilad. Fatman har precis förklarat Little Boys kontor annekterat och vägrar komma ut. Och Little Boy har kontrat med att skriva min på alla Fatmans saker. Jösses! Ja, men jag ska hjälpa dig, Oppenheimer. Oppenheimer? Jag har ett superviktigt och brådskande telegram till dig. Ja, låt höra. Vicepresident Harry S. Truman är på väg hit för inspektion. God morgon USA. Vicepresidenten heter Truman och Truman är jag. Hej Los Alamos, jag är bossen förstås. Och jag kommer på besök för att få se hur det går. Hallå, jag är trevligt att träffa Harry Truman är jag. God morgon USA. God morgon USA. Hallå, jag Oppenheimer var det var jag. Oppenheimer, åh så trevligt. Det var inte jag. Oppenheimer, så trevligt träffas Oppenheimer. Truman, Harry Truman, bästa vicepresident som finns. Truman, här är Truman, bästa vicepresident man minns. Kommer hit till oss alla boss. Och det är ju jag som är en boss. Truman, Harry Truman. Jag kan lösa alla tvister. Har inga brister, ingen får vara brister. Oppenheimer! Hallå, ja. Hej Oppenheimer! Trevligt, det var inte igår, det var länge sedan. Oppenheimer, nummer 4, trevligt. Oppenheimer, ja, vad trevligt. Feynman var det, va? Ja, precis. Det är alltid så trevligt att få träffa er nya förmågor. Kära örebroare, det är ni som är det här landets framtid. Ja, fast vi är ju inte från... Så sant som det är sagt. Härligt att ha det här, Truman. Härligt att vara här, Oppenheimer. Härligt. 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 Och dessutom måste ju en makthavare se över sina investeringar, eller hur? Kan jag få fresta vicepresidenten med en husesyn? En liten Truman-show.
Utomordentligt! Visa vägen, Oppenheimer! Du kan ju inte göra så här. Det här anteckningsblocket fick jag min mamma på min 35-årsdag. Du menar min 35-årsdag? Oh, jag ska alltid ge dig ditt pucko. Det kan vara en chokladdryck. Åh, nu blev jag sugen på chokladdryck. Åh, det är ett sånt pucko! God dag, här kommer jag. Jag säljer allt och det blir bra. Jag har bara massa glad. Jag vill ha, ja det blir nog bra. Jag säljer björnboklad och faktiskt jämna tända resultat. Ja, livet är inte alltid jämnt så lätt. Men då hoppar man och på sina pengar sätter sprätt. Jag har allt som du kan önska, din ting och råka grönska. Att bara kom på håll i det och allt är rätt. Jag säger god dag, här kommer jag. Jag är försäljaren som säljer utan någon moral. Vad vill du ha? Se bara jag. Jag har ett hemligt bankkonto i Panama. Livet är inte alltid jämnt så lätt. Jag säljer allt jag äger. Ingenting och säkert. Säljer allt, jag säljer allt, jag säljer allt. Hallå allesammans! God dag, god dag! Väntan är över! Timmen är slagen! Hallå! Fantastiskt att se er! Timmen i slagen. Jag säger god dag, här kommer jag. En liten gubbe med en tidning som gavs ut idag. Vad får det vara? Från Örebro. Ska vi se vad det kan stå? Ja, det blir bra, ska bra. Växare. Oj, här står det massor med gråsocker. Ja. Ja, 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 ja. Psst, du. Giraffen. Kan vi ta den en gång till? Ja, bra. Vad det är spex, det är ju bra. Men vi måste ändå vissa strikta regler ha. Din alkohol, de inte tål. Så om du är på campus får du inte säga skål. Då går vi till släntar för det gäller anarki. Vi super och vi ligger. Fast det är en trigger för en bro. Här är en bro, här är en bro. Ja. Ja, visst. Det är trams, va? Vad var jag? Timmen i slaget väntar över allt ni väntar på. Det finns här. Inga problem, va? Hej. Mitt namn är Lasse. Men nu, ni kan kalla mig Lasse. Inga problem. Jag är en handelsman från Göteborg. Jag är världens mest framstående handelsman, vet du. Ja. Ingen, du kan köpa allt om mig. Har allt. Har du pucko? Ja, visst har jag pucko här. Kan du få en pucko? Det får du den. Säg min unge man. Har du någon i din familj som fyller år någon gång framöver, va? Min styrmammas kusinbarn. Men det blir perfekt. Då har jag en present för dig, vet du. Den mest unika present du någonsin gett. 2011 års julklapp. Nu uppdaterad, va? En spikmatta, tror jag det är. Med radiomottagare. Och inbyggd magkliar, va? Du betalar för en och du får fem. Vad säger du? Nej, jag tror inte det. Nej, men du, ja, en GPS-styrd fotboll. Du tappar garanterat aldrig bort den. Fast jag vet inte var den är just nu, men... Vi skulle kunna hitta något annat. Vad säger du som ljudbok med Einsteins samlade verk, va? Som är inlästa av självaste Bob Dylan, va? E-equals MC Square och sådana där klassiker. Du får den och så får du tre volymer och svensk damtidning. Inga problem här, vet du. De är från 1997 men de är lite gamla, men du kan kolla på bilden eller någonting, jag vet inte. Hallå du? Jag? Du var med i en stilig kar. Va? En stilig kar, han behöver den här fantastiska... Nu ska vi se här vad jag lade den i för fäcka. Det är mycket saker här. Fantastiska mustaschkammen som jag hade här, va? Den är tillverkad i banbrytande nytt material, vet du. Absorbera ljus. Men man hatar inte nu när du står framför mörkret, va? Hur ska du kamma mustaschen? Men du kan inte skilja från näsor och hårstrå för att det är för mörkt, va? Då lägger du den här under ljus i 4 timmar. Så kan du kamma mustaschen i hela 19 sekunder. Men, helt upplyst. Men jag har ju ingen mustasch. Nej, det är sant när du säger, men vet du vad? Då har jag lösningen här, va? Ett paket med lösmustascher, helt naturtrogna. Du får mustaschkammen på köpet, va? Och ni var den här riktiga ja-sägare, ni va? Ni passar ju mig perfekt. Ska vi se vad mer har i väskan, kanske? Nu ska vi se här... Får ni se om ni... Håller inte ni på med sån här racketforskning? Va? Va? Ja, jag gillar det, va? Ja, men... jag tänker att jag kan stå här och hova in lite sånt här, liksom...
Annars kanske jag får spö, men det vet inte jag. Vad ska man säga liksom? Nej, men nu tycker jag vi börjar på ny kula ändå. Det kan vi lika väl göra. Ska vi se. Du får behålla den om du vill. Nej, men oj. Nu tar jag i med ordhandskarna här. Det blir bra. Ska vi se. Pallar ni mer eller? Ja, visst. Jag har repat på det här länge. Det är inga problem. Ska vi se, vad vill ni ha va? Men jag tycker det är bra att vi nätverkar så här. Det är bra, det är bra. Visst är det bra va? Fråga om jag har papper. Har du papper? Ja, 4. Ska vi se, vad har vi med här? Ja, visst. Visst har vi lite plast i väskan kvar, det tror jag. Då ska vi se här. Men vi gräver lite till, tycker jag ändå är bra. Vad var det jag skulle... Ja. Nu hittar jag faktiskt den röda tråden här, det var ju bra. Nej, jag tappar den igen. Var jag någonstans? Ja, just det. Jag skulle lämna ett par ton uran här faktiskt. Det var ju det jag skulle göra. Var kan jag ställa det? Oj, det var ju hemligt förresten. Skriver under på den tredje raden där, du snäll va? Har du en penna? Ja, men det kostar en 5. Fantastiskt. Tänk vad mycket jag hade som inte ni visste att ni behövde va? Ja, min väska blir alldeles tom så jag får åka tillbaka till laget och hämta fler saker som ni inte vet att ni inte kan leva utan. Så ni kan börja leva med vetskapen att ni kan leva mer med och sluta leva med ovissheten om allt ni inte visste att ni vill leva med. Dolly Pepp! Hörde du? Ja, hörde du? Hörde du? Hörde du? Hörde du vad han sa? Han sa att uranet var här. Och hörde du vad han sa? Hörde du vad han sa? Uranet är här och vi kan påbörja arbetet! Sakta i backarna! Jag har konstaterat en sak. En kompressionsmodell är tveklöst det bästa sättet att genomföra experimentet. Om någonting behöver komprimeras här så är det ju du. En enkel lösning är alltid mer elegant. Skulle din kanonmodell vara elegantare? Enfaldigt. Nej, din forskning bygger enbart på plutonium. Vilket vi inte ens har köpt. Hur hade du tänkt läsa det, va? Tänk så räcker inte uranet då. Tror du det finns obegränsade mängder uran i världen, eller? Ja. Yeah. Nej. Men appans Oppenheimer! Men här ligger mycket saker och skräpar. Finns ingen som kan ta hand om det här? Har du helt missat det? Hela städlaget blev ju arresterade för misstänkt spioneri. Oh, vilken hysteri. Var du verkligen tvungen att berätta för Truman om telegrammen innan vi var helt säkra på avkodningen? Jag är telegrafist! Jag håller inte på hemligheter. Jag levererar dem. Men tänk om vi har fått allt det här om bakfoten. Meddelandena var solklara. Den tyska spionen är här. Frågan är bara vem det kan vara. Ingen aning. De misstänker ju alla nu. Ja, var de inte dig på tråden? Jo, men de fann ingen koppling. Men kan du tänka dig så rädd jag blev? Mitt hjärta slog en extra volt. De har ingen effekt på mig. Ingen vågar stöta sig med telegrafisten. Men allt det här spioneriet har satt vår forskning ur fas. Den saknar nu både spänning och potential. Ja, och parallell kopplat till detta så är nu våra fängelser proppfulla. Jo, Feynman, jag tänkte... Vad står ni här och tisslar och tesslar om? Ingenting! Vad är det för ledande fråga? Ingenting! Absolut ingenting! Har inte du ett telegram eller? Jag är ett telegram! Telegram till Truman! Låt höra! Okej... Har ni tänkt på det här med vattenbristen? Vad är grejen med det? Oj! Det låter väldigt... Det lät väldigt konstigt. Oj, oj, oj. Tycker du inte det lät väldigt komplicerat det där? Oj, jag förstår ingenting. Vad menar han med det? Det är det är det svampen som suger upp allt vatten över? Vad är grejen med det? Oj, det lät verkligen komplicerat. Oj, det lät verkligen. Jag förstår ingenting, men vad är det som hade skrivit något sånt dumt? Oj, det lät verkligen komplicerat. Verkligen. Eller hur? Vad är grejen? Oj, det lät verkligen komplicerat. Ja, det är en väldigt konstig sak att skriva. Om inte... Har du blandat ihop telegrammen nu igen? Igen? Ja, han gör det ibland. Hoppsan! Jag ska nog gå nu. Jag måste
lägg en kabel. Hej på er! Så Truman, tillbaka till det vi pratade om. Med en spionlös och är vårt lands säkerhet i fara. Det återstår inget annat val än att hämnas! Hämnas? Nej! Men låter det inte lite väl magstarkt? Trams! Vi måste ge igen med samma mynt! Och jag har den perfekta mannen för jobbet. För några år sedan plockade vi upp en söndrig kille ur New Yorks rännsten. Och inom bara ett par månader så sopade han banan med alla på agenthögskolan. Oj, verkligen? Ja, i curling alltså. Efter ytterligare några månader så var han dock bättre på spionage än självaste agent. Agent? Honom har jag aldrig hört talas om. Precis. Fast, är vi verkligen helt säkra på att meddelandet inte bara handlade om en helt vanlig överraskningsfest? Jag menar, Little Boys styrmamma ska se bara... Vad dillar du om? Med en spion i Tyskland så kommer vi kunna ha full koll på dem. Vi kommer veta alla deras steg och därmed alltid kunna vara steget före. Och tro mina ord när jag säger att det är av största vikt att vi ligger i framkant när det här projektet når sin slutpunkt. Fienden ska förintas. Ingen ska skonas. Vi ska bomba ismen ur nazismen! Bomba? Truman, vad är det egentligen vår forskning ska leda fram till? Ja, tänk inte så mycket framåt, Oppenheimer, va? Lev i nuet, carpe diem, YOLO och sånt där. Vi ska bana väg för nya upptäckter. Let's make America great again. Vår blomstringstid nu kommer, Manhattans tid är här. Amerika har lyckats nu, främst vår militär. McDonalds, donuts, cola är annat som vi fött. Men bomben smäller högt. Det måste klart vara jobbigt för andra länder här. Vårt stolta land är awesome, Amerika, fuck yeah. Vår rödvitblåa flagga i toppen. Är inget öga tårt. Man hör länder klaga med många handar ut. Ni får inte kapprusta, det är mot FNs bud. Men vi lyssnar i. Ja, USA är bäst och vi har en fin, fin sång. Välkommen till det tyska forskningslabbet! What up, Deutschland? Was ist los, Örebro? Kleiner Junge! Grossmann! Vi råkar fett! På Fors, vi råkar fett! De grymmaste av grymma som ni någonsin sett! Vi råkar fett! På Fors, vi råkar fett! Mitt namn är Kleiner Junge, jag är vår tidsomtom på att hitta alla fakta om varendaste atom. Jag rör mig runt partiklar som en tyskas antivirer. Och jobben som jag gör dedikeras till vår fire. Man inte vara dum, för jag är Kleinjunge. Din slalom-metafora får dig gå i spin. En slalom-tur med dig liknar mera plockepin. Du vet att jag är bäst bland toner och kvarkar. När du är i landet sitter du bara och snackar. Det är forskning som smäller, får man inte vara dum. När det verkligen gäller kan du ge oss levet rum. Vi råkar fett!
Bofors, vi rockar fett. De grymmaste och grymma som ni någonsin sett. Vi rockar fett, Bofors, vi rockar fett. Jag är gråsman jag och elaget stjärna. Tänker snabbt som få med min skarpa hjärna. Tack vare den är jag väldigt viktig. Och inte bara det, han är överviktig. Nej, Junge! Ja? Håll käften, är du snäll. Annars får du starten just så tusen becquerel. Det är helt klart, jag är landets geni. Skulle du vara smart, nu tar du väl i. Jag är Tysklands hopp, räddaren i nöden. Jag ger aldrig upp och jag har den rätta glöden. Det finns ingen som jag bland andra lärosäten. Vid forskningsfronten är det jag som tar tänden. Vi råkar fett! Bofors, vi råkar fett! Grymmaste av grymma som vi någonsin sett. Vi råkar fett! Bofors, vi råkar fett! Jag har lämnat marken. Jag påminner om jag kan ge i spark. Jag blev tillbaka till arbetet. Nu med detsamma tillbaka arbetet. Nu är det nog tillbaka till arbetet. Vi har mycket att skott att göra. Vi har mycket att skott med. Vill ni se det tyska forskningslabbet dansa? Skaka rumba. Vi dansar hett. Tango och ballett. De hippaste forskarna ni någonsin sett. Vi dansar hett. Tango och ballett. Tillbaka till arbetet. Nu får det vara nog. Ja, tillbaka till arbetet. Kleine Junge, hör du vad jag säger? Tillbaka till arbetet. Så här kan vi inte ha att göra med. Kör du. Ja, tillbaka till arbetet. Ja, tillbaka till arbetet. Men Heisenberg, hur ska vi kunna gå tillbaka till arbetet när vi inte vet vilken bomb vi ska bygga? Jag föredrar en stor sak med plutonium. Och där, Grossman, håller jag inte med. Jag skulle påstå att uran är mycket bättre till ändamålet, eller hur? Kleine Junge, din dumkopf! Ska du se, ditt flaktar! Telegram från Hitler! Guten Morgen, forskare! Detta är er Führer. Amerikanerna har gjort stora framsteg i skapandet av atombomben. Detta tack vare forskaren Robert Oppenheimer. Som goda tyskar förväntar jag mig att ni kommer uppnå lika goda resultat snarast. Auf Wiedersehen! Herregud! Nej! Här står jag i samarbete med nazisternas främsta nyttiga idioter. Jag trodde jag var bättre än så här. Nu tycker jag faktiskt att du är lite orättvis, Heisenberg. Nu är inte vårt fel att fyra vill ha en bomb. Nej, du har rätt, Kleine Junge. Men det var ju inte det här jag förväntade mig när jag mottog Nobelpriset för min forskning. Men det var väl en ärofylld stund. Nu kan du sälja dig till skaran av fantastiska människor som EU, Obama och han som uppfann lobotomin. Yeah! And Bob! Bob Dylan. Never mind me. Sehr gut. Du, vem är du egentligen? Ich hasse Mo. Han är lite konstig den där Moberg, men en riktig jäkel på fest. Jawohl! Dankeschön! Synd på talfället bara. Han är väl från landet. Ja, men kan vi verkligen lita på honom? Du vill aldrig släppa in någon ny gänget, Heisenberg. Sluta vara så osäker. Det är faktiskt en principsak. Ich bin Dausch. Men det är ju så uppenbart att han är en amerikansk spion ju. Sprechen Sie Deutsch? Och inte den bästa spionen heller. Han ser ut som en avdankad baseballspelare. Bah! Tyckte det verkligen inte att vi var mer högprioriterade än så. Nu är du löjlig, Heisenberg. Taskig! Att anklaga en sådan hedersknyffe för spioneri. Har du ens gjort spiontestet? Spiontestet? Tillåt mig. Är du spion? Nope. Där ser du, Heisenberg. Ingen fara på taket. Nej, men jag tror ju fortfarande att den här mannen telegram är en spion. Telegram från Hitler! Guten Tag! Kan ni tänka er, när jag berättade för Göring att ni fortfarande inte fått ihop en bomb, så sa han åt mig att jag borde släppa en bomb på er istället! Sätt fart! Nej, och hur ska jag reda ut det här?
det var klart. Du kan lämna lasten där borta. Hur mycket kommer du med förresten? Ja, tyvärr ingenting faktiskt. Amerikanerna köpte upp allt förra månaden. Men det är väl bra att jag är här ändå, tänker jag. Nej, faktiskt inte. Men ja, nu får vi hitta på något annat med uranet. Ja, kanske absolut. Finns det inget uran? Nej. Jag sa ju att vi skulle satsa på plutonium istället. Käften! Har du plutonium? Nej. Jänkarna köpte upp det också, kan du tänka dig. Du skulle sätta på plutonium istället. Käften. Fast jag kanske har någonting i min väska. Ska vi ta oss en titt kanske? Ja, men så här, vill ni ha plutonium kanske då, va? Ja, men visst, vet du vad jag gör när folk tackar nej till mina erbjudanden? Jag ger dem den här, då fattar de galoppen liksom. Här ska vi se, här kan ni få en taxa, behöver ni inte taxa på, vet du. Inga problem, vet du. Och här ska vi ha den här, oj den får man ta på campus, det får man ta. Nej, men här har vi... Jag känner lite inboxar eller? Ja, ska vi se. Plutonium var det, ja. Billigt talat så vet jag inte vad jag ska leta efter här riktigt. Ni vill inte ha ett par lösmustascher? Nej, det hade ni visst redan. Men du har en sån där självupplysande kam. Det är så mörkt i mitt badrum. Jag tror vi har sett allt vi behöver att se. Vi är inte intresserade av något idag, men tack för uranet. Va? Dörren är där. Men är ni säkra? Ni kan få extra... Jag har ingen tv. Jag är redan månadsgivare. Jag ska iväg på ett viktigt möte. Jag har lite bråttom. Jag är nöjd med mitt delavtal. Jag har ingen mynt. Jag hör dig lite dåligt nu. Ja. Tack, men nej tack. Ja, mina herrar. Ja, det här var ju mycket grejer. Nej, här kan vi ta det. Kom mina herrar så kan vi se vad vi kan göra med det lilla vi har. Telegram till Heisenberg! Telegram till... Vart har han tagit vägen? Psst! Gör du telegram? Nej. Jag skickar dem. Vem är du? Jag är en superduper hemlig amerikansk spion. Oops. Jag menar... Ich bin Heiner Berliner! Ja, jag går lite efter Heisenberg någon annanstans. Nej, men vänta. Kan inte du skicka ett telegram till USA? Va? USA. Jag fattar inte. Ja, men USA, Förenta Staterna, örnar och presidenter, McDonald. USA, ja. Du är den här spionen som Tjuma pratade om. Jag skulle ge dig det här. Men vem tar dig till? Ja, det slog så här. Jag gör bara mitt jobb. Om inte... Du verkar vara en lika bra telegrafist som jag är spion. Du har inte funderat på att syssla med någonting annat. Aldrig! Det här är mitt liv. Redan som en vaken liten kis, jag visste vad jag vill göra. För mitt eget lilla paradis är att signalerna höra. Och ska du flytta med någon långt bort, så är det jag som ska skickat. För genom telegrafens knappkomfort så blir det sexigt och klickat. För sånt är en sling som telegrafist är livet. Det är trist, en telegrafist är eländsning. Visst, men ingen annan kan förstå den. Okej. Alltså, jag älskar ju vara telegrafist. För att jag älskar dikter. Jag studerade dem sedan jag var en liten påg. Jag studerade mina idoler i timtal. Gustav Fröding, Karin Boye, Kanye West. Och nu är det min chans som telegrafist att berätta för hela världen vad världen berättar för mig att berätta för den. Jag kan berätta lite mer. När jag satt ihop min mackapär och första gången slog på den, mitt hjärta voltade ett gäng ampär och jag var hopkopplad med tråden. Min första kärlek, hon hette Rut, men vi kom aldrig att mötas, för erotiken tar hastigt slut när sexet på distans ska skötas. För sånt är en stiv som telegrafist är sexet, rätt trist, en telegrafist är eläsning, visst, men ingen annan kan förstå den. Alltså, jag provade många yrken innan jag blev telegrafist. Jag jobbade ett tag in i en pub, bartender. Och sen jobbade jag som en assistent åt en äldre, bartender.
och sen prövde på lite stupkomik. Vad är skillnaden mellan mig och en bra komiker? Timing! Nu har jag genom jobbet fått min chans. Jag kan ge stöttning i nöden, och kärleksparen får på distans en chans att upprätthålla glöden. Så som alltid jag nu jobbar hårt, men mår känns där ditta ditta. Jag blir som kärleksgrabben sexupport. Han suktar efter hennes kyssar, för sånt är ens liv som telegrafisten. Telegrafisten, morsens artisten. Telegrafisten, ordens stilist. När ingen fyller ord för råden, för sånt är ens liv som telegrafisten. Telegrafisten, morsens artist. Som telegrafist är du aldrig trist. Tack som fan för den applåden. Jaja, hallå, kan du hjälpa mig nu? Jag behöver skicka mitt telegram. Jaja, kan du skicka mitt telegram? Får du med den? När jag var tonåring blev jag rebell, och jag var tuffast i city. Om någon muckade fick de en smäll, och väggen fick telegraffiti. Men jag fick inte köpa alkohol, det var det största problemet. Jag stod vid ingången och med ett vrål skrek jag krossa systemet. För innan jag blev telegrafist var jag aktivist och stans anarkist. För mig var systemet antikrist, folk fyllde från mina områden. Telegram! Jag behöver skicka mitt telegram! Hallå! Kan du skicka det jag pratar om, snälla? Min andra kärlek, hon var charmant. Jag var ett äpple, hon var ett träd. Hon ville alltid ha en trekant, men lät mig inte vara med. Har nu en fästmö i mitt hushåll. Håret är oredigt och tovigt. Hon är precis som ett litet troll. För hon finns inte på riktigt. För sånt är en stil som telegrafist. En telegrafist får man kärleksbrist. En telegrafist bör vara optimist med hjärtat virat i taktråden. Jaja, kan du skicka mitt meddelande nu? Hallå, jag behöver faktiskt skicka mitt meddelande. Min kära bror är en galen påg och kan bli så sällan sur. Älskar historier om snabba tåg, för de spårar alltid ur. När det var julafton för länge sen och vi hade ätit klart, min far gick ut och köpte tidningen. Hoppas han kommer hem snart. Men sånt är en stift som telegrafist. Jämfört med tåg kom jag alltid sist, men jag fick vara med om en vårdnadstvist. Han hade inte sagt det då än. Jaja, är du klar snart? Nu får ni faktiskt sluta prata. Varför är du så himmelsur? Jaja, kan du skicka det där meddelet som jag pratade om? Nej, ingen icke-amerikan får skicka telegram till USA nu. Ja, hade du varit Oppenheimers superduperhemliga agentspion däremot? Men jag är ju Oppenheimers superduperhemliga agentspion. Inte... Nej, då kan jag inte hjälpa dig. Men jag säger ju att jag... inte är en icke-spion. Spion. Spion? Ja, ledsen kompis. Jag spion. Inte. Inte jag heller. Jag telegrafist. Inte, inte. Men jag säger ju inte att jag inte är en icke-spion. Inte. God damn it! Jag försöker bara säga att jag är den förbaskade spionen. Spion! Jag visste det hela tiden! Nej! Jag har en tung väska! Vad pratar du om? Jag får så ont i axeln! Vet du hur mycket dessa väger? Nej! Ett telegram! Styck! Vad det all sin dag för sig går, Heisenberg? Jag hörde precis den här typen utväxla hemlig information med jänkarna för att han är en spion! Det är jag inte alls. Jag försökte bara köpa ett par läderhosen till festen. Vilken fest! Banketten ikväll. Där ser du, Heisenberg. Ingenting konstigt alls. Precis. Inget konstigt alls. Ja, men varför är jag omgiven av idioter? Telegram från Hitler. Säger jag. Telegram från Lasse! Uranet är slut! Åh, nej!
Jaha, då blir det en plutoniumbomb i alla fall. Herregud. Telegram från Lasse! Plutoniumet är också slut. Tog du pepp? Åh nej. Då blir det en plutoniumbomb i alla fall. Käften. Oh, herregud. Telegram från Hitler! Nein! Er ist schnell warm! Warum das Nachtabend scheiße vom Kartoffelherz? Du bist ein Verstrudelbomb! Nein! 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 Was ist meine Bombe? Oh nee! Oh nee! Heisenberg! Telegram från Hitler. Ta på er speedos, ta med er handduken och invadera Polen. Nej. Vad menar han? Nej. Vad är det för pool han pratar om? Vad menar han? Jag tror att jag har gjort det jag behöver göra här. Telegram från Amerika. Screw you guys, we got the ball. Ach nein! Så lätt som det ser ut. Ja, det är ju inte raketforskning direkt. Nej. Men, jag tror att vi är framme. Där är Trumans bunker. Nu ska vi stoppa den där galningen från att spränga fler bomber och totalt ödelägga världen. Jag hade fattat att jag inte såg det komma. Now I have become death, the destroyer of worlds. Men du, ingen kunde ju förvänta sig att han skulle förvanska vår fina forskning till ett fruktansvärt förstörelsevapen. Eller släppa sagda vapen över stackars städer och så många själar som slocknar. För att sedan grundligt gräva grus till en grop och gömma sig gräsligt. Oh, varför valde jag vägen västerut när valet fanns? Varför valde jag Västtysklands glans? Varför valde jag så att jag aldrig... Oh. Du! Vad gör du här? Det är Werner Heisenberg. Utan hans forskning skulle det inte ens funnits några atombomber. Allt det här är ditt fel. Mitt fel? Jag gjorde allt jag kunde för att Hitler inte skulle få upp atomklyvningen till en bomb. Om det inte vore fina insatser i Los Alamos skulle min forskning aldrig blivit ett vapen. Vi har kommit för att ställa allt till rätta. Det finns bara ett ärofyllt sätt att göra upp det här på. Armbrytning!
Känner jag er? Det tror jag inte. Nej, inte jag heller. Jag har haft snygga lösmustasch i alla fall. Skit också! Ja, har ni pojkar lekt färdigt nu så att vi kan ta reda på hur vi ska få ut Truman ur bunkern? Det blir lätt. Vi får hitta en dörr. Vad tror du att den ska vara öppen för? Det vet väl inte jag, men vi får väl knacka. Och varför skulle de öppna då? Vi kan säga att vi har kakor. Men kolla här! Här finns en lucka! Får jag se? Åh nej! Jag skulle aldrig hjälpt Truman att forska på uranet. Det var ju kul till en början, men när jag förstod vart det barkade så var det redan för sent att stoppa resultatet. Försökte du stoppa vapeniseringen av forskning? Det är klart jag gjorde! Atomklyvning ska inte vara till för att förstöra, utan att bygga upp. Utvinna energi! Förstå världens mysterium! Att du är ju inte så idiotisk som jag trodde. Jag är inte så dum du heller. Luckan är låst och ingen öppnar när vi knackar. Vad ska vi göra? Vi slår våra kloka huvud samman. Och räddar världen. Truman style! Det är redan delat som det är. Jag kommer ju aldrig ur den här bunken.
och nu när maten snart är slut har Eva börjat snegla på pistolen. Oh, nej, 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 inte den pistolen. Snälla, kan du inte sluta bomba? Vem kunde trott att tredje rikets härskare skulle vara en sån vekling, va? Inte sant? Jag vet inte. Har du träffat Eva Braun? Nej. Oh, vad glad för det. Jag är ärlig. Hör, det är telegram förresten. Låt höra. Telegram från Stalin. Nostrovjetrun. Jag trodde vi var kamrater. Din förbaskade börjar bräcka. Nu har du spräckt mitt sista kremelturn och alla mina soldater har deserterat kampen för att bli bander! Vilket är rätt bra ek för sig. Men om du inte slutar bomba så blir det inte så mycket av deras porrpardromar. Vi ger oss, har vi ju sagt! Märks att han har pluggat på ekonomihögskolan, va? Vilken salongsbolkurik! På tal om planekonomi. Telegram från ordförande Mao. Tjumen, kompis, kamrat, alla är döda och jag är helt ensam. Ni har grävt oss terrakotta-armén och de är skitläskiga. Snälla, sluta bomba så jag kan komma ut. Kom igen, var lite röd. Firar du ditt första maj? Ha, sosse! Alltså, jag är ju fel telegram. Men vänta, det är ju du. Kan inte du hjälpa oss att ta oss in i bunkern? Ah, ni har telegram att skicka. Nej, vi vill bara prata lite. Ah, då är jag lite mer. Nej, men kom igen. Vi vänner. Nej. Jag jobbar för Truman nu och nu när han är världens ledare så får han så många telegram. Hjälper du honom? Attackera inte budbäraren. Jag lägger mig inte i min arbetsgivares affärer. Bit inte den hand som ger dig post. Jag... Ja, ja, vi fattar. Du är en tönt. Nej, jag är en telegrafist! Adjö! Men jag sa adjö! Ni två är ju väldigt lika mina tyska kollegor. Har ni sett var de försvann? Nej, jag vet inte vilka du menar. Vet du, little boy? Ja, jag vet inte ens vad han säger. Ischö pratar inte tyst. Skumt! Jag kan nästan svära. Heisenberg, vad ska vi göra med Truman? Kan vi spränga upp luckan? Ja, kanske det. Bomben är trots allt vårt gebit, men vi har inget material. Om ändå det fanns någon som kunde sälja oss lite sprängmaterial. Jag ska gå dra, här kommer jag. Jag är försäljare som säljer utan kort och noll. Vad vill ni ha? På vårt par. Jag har ett hemligt bank och kom ut i Panama. Jag är faktiskt livet i min vilja sälja allt. Jag säljer allt jag äger, ingenting på säkert. Jag säljer allt, jag säljer allt, jag säljer allt. Hallå ni, hallå allesamma. Vad är ni som skriver ut då? Ni skriver på varsin glass kanske? Ja, ja, i min väska här vet du. Ja visst, visst, varsin glass här, då får det. Ni får dem första gratis, men sen så blir ni uppe på 24 månaders abonnemang med dubbel så lång uppsägningstid, va? Ja, det är ju tuffa tider som har fått ändra om strategierna lite. Ja, men det är det vi försöker ändra på. Vi måste stoppa Truman. Stoppa Truman? Ja. Är du helt på vettet? Varför då? Han är ju min största kund, vet du. Ingen, vad jag menar det. Ingen köper lika mycket skräp som Truman, va? Speciellt uran. Affärerna går strålande! Säljer du uran till Truman? Hallå, eller? Självklart, han är hela bunken för dig. Du måste sluta sälja uran till honom. Ser du inte vad som händer med världen? Du, jag säljer vad marknaden frågar efter. Just nu är marknaden Truman. Jag kan ju inte stå för vad han gör med det jag säljer till honom. Som nu ursäkta så har jag faktiskt lite varor att leverera. Vänta, ska du träffa Truman nu? Ja, den här väskan är inte för synskull, vet du. Ja, ja, visst, jag ska vara... Ni är inte sugna på att köpa uran? Nej tack, nej det är vi inte. Men luckan är ju låst så ingen kommer ju in. Jag har den petitessen, ja men det löser jag, vet du. Hallå Truman! Har du mina pengar? Har du mitt uran? Självklart. Ja, då har jag dina pengar till dig. Du kan ställa uranet på det vanliga stället. Där. Fantastiskt, vet du. Du förresten, Truman, du har några besökare här som vill prata med dig. Ja, vilka är det? Heisenberg och Oppenheimer faktiskt. Nej, inte dem! De är säkert här för att försöka få mig att sluta bomba. Men det kommer de inte lyckas med. När man är i min bunker så trycker jag på knappen och då sprängs allt! Vänta!
Truman, vi vill ju bara prata lite. Nej, jag vill inte. Men så är det ingen fara. Nej. Hur löser vi det här? Spräng honom! Truman! Om du kommer ut ur bunken så kan du få en glass! Åh, en glass? Nej, fast nej, den lätta går jag inte på igen. Åh, det är lönlöst. Vi kommer aldrig få Truman ur bunken. Telegram till Truman! Telegram med... Din favoritdrink! Ja, han blir så kinkig ibland och då är detta det enda som hjälper. Detta är vår chans! När Truman kommer ut så övermannar vi honom! Men hur då? Han har ju fortfarande avtryckarknappen! Vänta, jag har det. Har du möjligtvis arsenikcyanid, senapsgas, kanske lite kolonklorid? Arsenik, cyanid, senapsgas, kanske lite kolonklorid? Ja, visst. Då får det vara... Truman, vad gör du? Shh! Jag köper gift. Vad coola. Det är genialiskt! Genialiskt! Vi häller... giftet häller vi i Trumans drink. Han kommer inte märka ett dugg. Exakt! Vad bra, då skriver du på 3 månaders kontrakt då som får du, så får du 3 års leverans. Nej. Gifter, va? Nej, vi är klara med dig. Kors! Jaha. Ja, jag skulle ändå fylla på mitt lager. Ge hit den där drinken! Visst! Då så. Men kommer inte missa någonting? Inte om vi gömmer oss. Och var skulle du gömma dig någonstans? Du är ju stor som ett hus. Ja, det är jag. Tramsa inte nu! Göm mig här bak! Psst! Få Truman ur bunken och se till att han dricker drinken. Ja. Truman, du kan komma ut nu. Det är bara du och jag och... din drink här. Ja, okej då. Rågwhisky, röd vermouth, angostura bitter och ett litet köpsbär. Det här är ju en Manhattan! Åh, vad trevligt! Fast det är någonting som smakar konstigt. Walter, har du låtit köpsbären jäsa nu igen, va? Nej. Fast det är någonting annat. Det smakar liksom etanol, cyanid, arsenik. Senapsgas, kanske lite kaliumklorid. Manhattan-projektet lyckades! Vilket hurra dit, blev en jävla hit. Att hon är och därför vill jag inte må till vit. Jag ville bara härska och få göra som jag vill. Hoppas ni har köpt biljetter till de andra 2 föreställningarna också senare idag. Det ska i alla fall jag göra. Vi ses igen om 5 år. På återseende! Fantastiskt, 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 fantastiskt,